Priset Synnerliga insatser för Skånes utveckling delas i år ut för 11:e gången. Priset syftar till att premiera en eller flera aktörer med tydlig koppling till Skåne som genom sitt engagemang, entreprenörskap eller kreativitet på ett extraordinärt sätt bidragit till den skånska utvecklingen. Hos vår vinnare samverkar företag, organisationer, högskola och samhälle och lägger grund för innovationer och utveckling med målet att öka nordöstra Skånes attraktionskraft och tillväxt såväl som att ha en internationell utblick. Vinnaren utvecklar idéer och företag, agerar och tänker brett med en tydlig ambition att både växa och växla upp som regional aktör. Med fokusområdena mat, miljö och hälsa är årets vinnare en science park, en inkubator och en innovationsarena att räkna med i framtidens Skåne.